Du, what? Jag dog. Jag mördar dig. Ja. Förlåt. Det är lugnt. Jag tar alltid nödvändiga. Jag har typ ingenting. Hoppas jag vill spana typ någonstans i närheten. Nej. En Coca-Cola hade du. Ja, det var det jag fick av dig. Jag spanar i Prigorodki. Ofta? Ja. Jag har macheten i min väska. Fett. Jag håller på att dö. Men dö inte för fan, då slår jag ihjäl dig. Jag är i ladorna, precis som vi var innan. Ja. Fast jag är den andra bruna ladan. Där allting brunt händer. Va? Vänta, va? Jag tror nog inte Prigorodki är där som det var. Eller det är något annat ställe typ. Vad kan det ha varit om det inte var Prigorodki då? Spanen längs stranden eller? Ja, jag är i Prigorodki alltså. Vad heter de närmaste? Ah, jag spanade lite längre österut, tjena. Nu kommer jag här. Jaha, jag kollar på åter så är det en zombie då. What, jävla. Så går jag in och ransakar huset. Vilket hus? Det här kommer du. Så led bort dem och lägg dig i en buske. Så de inte kommer åt dig. Åh, Binox. Bra. Jag tog macheten åt dig bara så du vet. Nice. Toapapper! Åh, nu kan vi skita i skogen. Yay! Woho! Party! Party! Revolver! Ah, jag blir slagen! Ah, hjälp! Hjälp, jag är inne i huset. Kom. Ja, men jag måste ta revolvern. Så, in med dig. Ah, det kommer fler zombies! Spring! Alltså fan vad klantiga vi är! Okej! Nu tar jag den! Nu tar jag den! Det är en zombie som är på väg in! Kom ut! Fort! Vänta! Okej, nu kommer jag ut! Zombien är död! Ut! Flytta! Akta på dig! Ja men de står fast mig! Jag kan inte... Vad i helvete? Så, ut! Min gubbe fuckar över! Spring ut och spring in i ladan här borta och... Gör det du behöver. Jag tror inte jag har något bandage. Eller jag har det. Kom, skynda, du får inte dö! Jag får inte heller dö! Jävla zombie, alltså det var så jävla sjukt. Han bara höll fast mig. Jag började gråta och sen så började min gubbe kasta flares. Så bara, vad fan? Hade du bandage? Ja, jag blev spanad ju. Så man spanar med två stycken. Jaha. Ja, så dör han inte heller. Nej, men jag... Okej, fuck it. Så skjuter jag och så dör han på första skottet. Och han också. Akta dig! Kom nu. Nu springer vi. Jävlar, jag ska springa ut där. Så kommer det två också. Kan du dra ut till Elektra tycker jag. Det är för farligt här. Mm. Ey, din död player här inne! Det är jag! Kom jag på. Ey, din död player här inne! Det är jag! Kom jag på. Alltså, vad i helvete. Jag kollar vänster, du kollar höger då. Alltså det finns ju fan inte någon jävla loot någonstans. Finns toapapper. Förresten, jag måste ju ha min ryggsäck. Du kan inte, man kan inte ta ryggsäck. Jo, det kan man. Spring dit. Du
fult att jag sköt dig också. Åh, du blöder fortfarande. Nej. Går inte att ta ryggsäcken. Kuk. Fast det finns två bloodbags här. Så de tar jag jättegärna. Jag tror att jag kan ha tappat dem. När jag tog upp din machete som inte... Jo, du kan fortfarande använda macheten. Fan vad nice. Okej, nu drar vi långt åt helvete härifrån. Jag hatar det här stället. Ännu en på vår lista av cursed ställen. Ja, fan, aldrig Prigorodki igen alltså. Så att Prigorodki, never forget. Vilken dag är det då? Fan vet jag. Det är den 14 augusti. 14 augusti. Never forget. 14 augusti. Prigorodki. Terrorattentaten. Zombieattentaten. Det är vi som är terroristerna egentligen. Zombisarna lever fridfullt. Vi bara kommer att skjuta dem. Vi kommer att skjuta sönder dem. Vilka är terroristerna? Who's the real monster? Jävlar. Det hade varit kul att hitta en bil alltså. Har du några bloodbags nu eller är du helt dry? Jag har några tror jag. Fett. Vet du vad som hade varit jävligt kul? Vadå? Om zombisarna slutade förlyfta. Ja, men vi kan ju bara göra så här. Jävlar, jag fastnade i en buske. 60 fps när jag kollar upp dit. 50 när jag kollar rakt fram. Minus 1 miljon när jag kollar på zombies. Det är smärtsamt att kolla på zombies. Ah, ser du mig? Nej. Du sprang precis bredvid mig. Zombiesarna går stillsamt bort. Åh, men du! Helvete! Sweet revenge. Man kan bara bo i en buske tills de har gått iväg. Det är det som är det vackra. Men jag vill inte det, det är tråkigt. Ja, men... Vill du dö eller? Ja. Okej, nu kommer jag med dig. Bra. De som vill dö följer efter Ollo. Jag måste fan ge mat snart, jag är så jävla hungrig. Jag behöver dricka någonting. Jag tar den kolan jag snodde tillbaka från dig. Gör det. Jag har typ slösat 100 miljoner magasin idag. Jag är en skjutglad människa. Ja, verkligen. Det är bara bra att vara skjutglad. För då kommer man leva länge. Ja, det beror på vilket universum du lever i. Sånt här. Nej. Jag sa absolut inte någonting om Doctor Who nu. Jag får klippa bort det där. Why? Jag vill inte att människor som kollar på detta vet att jag är fangirl av Doctor Who. Men Doctor Who är ju fan bra. Har jag hört. Ja, har du hört. Men det är jävligt bra. Jag är inte en fanboy, jag är en fangirl av det här. Och sen vill jag gärna ha en Weeping Angel i röven. Mm. Gotta like that shit. Det är någon som går i trappan. Oh, nice. Kanske en zombie. Zombie! Zombie. Praise. Praise the Lord. Alltså, varför måste du springa ifrån mig? För att du slutar springa. Jag slutade inte springa. Men då springer du långsamt. Eller jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Var är du? Här? Är det? Hopp!
Det är ju en låt. Vi springer rakt igenom Elektro. Pullar varenda jävla zombie. Oj, vad sexuell du var idag då. Men du, okej, aggrar varenda jävla zombie. Ja. Nja, det är inte lika sensuellt. Eller vad säger du? Jag tycker att jag är väldigt sexy. Jag ser dig där framme springen som jävla... Jag har fucking två gräsplockar efter mig. Ja. Alltså, du, nej, du ser ut som du är en av dem, typ. Uh-huh. Det ser ut som du är en av zombiesarna, för du springer rakt ihop en, typ. Medan du bara springer och jagar den. Åh, jag vill ha en bil! Det vill jag också. Ah! Vet du vad jag vill ha för någon bil? En motorcykelbil. Nej. Jag har faktiskt kollat på en fin bil nu när det är så jävla nära på att jag ska ta körkort. Fan vad fett. Undrar om det är copyrightat att säga dess namn. Det tvivlar jag på. Mazda MX-5 Miata. Sexy bil. Jag vill bara ta den i prutten varje dag, vet du. Du såhär, när en bil i avgasröret. Alltså jag ställer mig i en buske nu. Nice. Ja, ah, jävlar, den kunde slå mig igenom den busken. Den här busken. Yo, Anis! Jag ska gå och hämta min telefon och se. Jag orkar inte täba ner för då blir det bara bajs. Jag ska hämta min telefon och se vem det är som har skrivit till mig. Ja. Du, Reno. Måste dra av ett tag. Vad du vet. Jaha, försvinn från mig. Det var läckert. Det var Kevin Lind. Nej, ska vara. Det var lite dude. Dude, man. Det var två andra. Vad är det? Dude, man. Jag måste dra om ett litet tag. Varför då? För jag ska ut. Nej, David. Du ska jo. Inte ut. Du ska vara inne och tråkigt med mig. Jag har inte tråkigt. Det är bara att jag har andra saker planerade. Varför ska du gå ut och tråkigt? För att jag älskar att ha tråkigt. Det är därför jag älskar dig. Ja! Nej. Kiss. Men jag tycker det här är roligt. Det är bara att jag kan inte dissa de andra. Jo, det kan du. Nej, jag kan, men det har inte varit så snällt. Det är inget kul ni ska göra. Du vet inte du. Enda ursäkten att få lämna mig är om du ska ligga. Men jag sa aldrig att jag inte skulle göra det. Det kan ju hända, men eftersom det är du så tror jag inte det. Vad säger du? Kolla, jag har smutsiga skor så det blir avtryck. Är det det för dig med? Eller är det client side? Jag ser dem. Det blir avtryck på mina också. Jag ser dina avtryck och mina. Fan vad nice. Sexigt. Sexy boy, sexy boy. Jag trodde jag tryckte på tab. Fuck vad det blev. Vad är det man trycker på tab? Du har ett vapen nu, kan vi inte bara springa uppåt?